Välkommen till dagens seminarium Funka för alla, inte bara för en del, som är en del i Medicinska fakultetens seminarieserie Lika möjligheter, samma rättigheter. Mitt namn är Lena Eliasson och jag är vice dekan vid Medicinska fakulteten med ansvar för medarbetarskap, arbetsmiljö och infrastruktur. Och jag är också ordförande i Nämnden för jämställdhet och likabehandlingsfrågor som är initiativtagare till den här seminarieserien och till det här webbinariet. I Medicinska fakultetens handlingsplan En hållbar arbetsmiljö beskriver vi vårt arbete för en bättre arbetsmiljö och hur vi arbetar med frågor runt jämställdhet och likabehandling. För att kunna vara en stark och fri akademi så måste vi ha modet att ifrågasätta och vara självkritiska. Vi måste vara tillåtande och alla ska känna sig välkomna oavsett bakgrund och hur vi lever våra liv. Medicinska fakulteten arbetar därför för att vara en jämställd arbetsplats där vi visar respekt och förståelse för varandra. Detta är avgörande för hur vi mår på arbetsplatsen, hur vi utför våra arbetsuppgifter men också vilka signaler vi ger ut till er i allmänheten. Medicinska fakulteten arbetar därför mot en nolltolerans mot diskriminering, trakasserier och kränkande särbehandling. Vårt arbete har också fokus på ledarskapets betydelse för jämställdhet och likabehandling på arbetsplatsen och vikten av att tydliga handlingsvägar när någonting händer. I Medicinska fakultetens strategiska plan står det: vi finns för människors liv och hälsa. Alla människors liv och hälsa, vill jag tillägga. Vi har som medicinsk fakultet ett ansvar för att belysa frågor som berör diskrimineringsgrunderna, särskilt kanske med koppling till vården. Detta leder oss in på dagens tema, där vi ur olika vinklar vill belysa hur vården möter människor med funktionsvariationer. Innan jag avslutar den här inledningen vill jag passa på att tacka alla som är involverade för att genomföra det här webbinariet och också hälsa välkommen till dagens samtalsledare, Cecilia Nebel, som kommer att leda oss genom de här diskussionerna. Och vi från Medicinska fakulteten är mycket glada för ditt engagemang i de här frågorna och vi ser fram emot dagens diskussion. Härligt, tusen tack för det Lena. Och välkomna ska ni vara, ni som följer dagens samtal. Efter ett långt covid-uppehåll är vi äntligen tillbaka igen för att fortsätta att lyfta de här viktiga frågorna om människors möte med vården. Grunden för den här samtalsserien är de sex diskrimineringsgrunderna som skyddas i svensk lag. Kön, könsöverskridande identitet eller uttryck, etnisk tillhörighet, religion eller annan trosuppfattning, sexuell läggning, ålder och så funktionsnedsättning eller funktionsvariation som vi ska fokusera på här idag. En vanlig uppskattning är att cirka 20% av oss i Sverige har funktionshinder eller funktionsvariation av något slag. Socialstyrelsen definierar ordet funktionshinder som den begränsning som en funktionsnedsättning innebär för en person i relation till omgivningen. Det är det här vi ska fokusera på idag. Vi ska samtala i ungefär en och en halv timme här och vi ska få möta olika gäster och fokus är alltså på mötet med vården. Och vi ser väldigt gärna att ni som är med oss live här idag är delaktiga i det här programmet och ställer frågor eller kanske kommenterar sådant som sägs härifrån. Och för att göra det här så vill jag uppmana er att gå in på menti.com och där kan ni sen knappa in en kod som jag läser upp här och som ni också kan se på skärmen. Det är 74 81 96 65, alltså menti.com 74 81 96 65. Jag ska också nämna att det här webbinariet som vi gör idag,
Det spelar vi in och det kommer sen att finnas tillgängligt att titta på med textning för att det ska vara så tillgängligt som möjligt. Så här kommer det gå till, att jag kommer att intervjua våra gäster här idag och någon kommer att hålla en föreläsning, och efter varje person så gör vi utrymme för frågor. Vilka ska vi få möta då? Vi har 4 gäster här idag. Lina Liman ska berätta om sin kamp för att få rätt diagnos. Innan hon fick ett namn på sina besvär så hann hon träffa närmare 100 läkare. Och hon fick flera andra diagnoser som depression och borderline, men ingenting av detta var rätt. När det äntligen stod klart att hon hade autism så vände livet. Charlotte Magnusson är här också. Hon är docent på institutionen för designvetenskaper Lunds universitet. Hon arbetar med olika projekt för tillgänglighet och hon jobbar också för att få användarna själva mer delaktiga i designprocessen. Och det ska bli spännande att höra om det arbetet. Vår tredje gäst är Jan Lexell, professor i rehabiliteringsmedicin vid institutionen för hälsovetenskaper vid Lunds universitet. Han är också överläkare vid Skånes universitetssjukhus. Och Jan har ett stort fokus på att utveckla mötet mellan vård och människa och hjälpa människor med funktionsvariation att uppnå och bibehålla bästa möjliga funktionsförmåga. Men vi ska börja med Fatmir Seremeti. Han kom till Sverige från Kosovo som 9-åring, växte upp i Rosengård och drömde om att bli fotbollsproffs. Men så drabbades han i tonåren av grön starr. Den här domen, som han kallade själv, var helt livsomstörtande. Du kommer att bli blind. Allt Fatmir hade drömt om kändes plötsligt onåbart. Men så hittade han en ny sport och med den en ny gemenskap och en väg framåt. Idag så är Fatmir pappa till 3 barn. Han är en efterfrågad föreläsare, författare, har vunnit mängder med mästerskap inom sporten goalball. Den här vägen fram till idag har varit kantad av mer eller mindre lyckade möten med vården, och det ska vi få höra mer om nu. Välkommen hit, Fatmir Seremeti. Tack så jättemycket. Och välkommen också till din fantastiskt fina ledarhund som heter Gibson. Ja, tack för att vi fick komma hit. Du får tacka av hans vägnar. Precis. Om vi börjar där, vad betyder Gibson för dig? Ja, men att få en ledarhund som Gibson, eller att få en ledarhund överhuvudtaget, tror jag betyder otroligt mycket för personer med synnedsättning och blindhet i Sverige eller i världen. För min del var det ju lite som att få en del av synen tillbaka. Den frihet som Gibson ger mig, att kunna ta mig liksom från punkt A till punkt B på det smidiga, enkla, snabba sätt som vi gör det på, gör ju i hela skillnaden. En sträcka som normalt tar en viss tid med blindkäpp går ju dubbelt så snabbt med Gibson, för att han ser ju till att navigera förbi alla sådana där hinder som jag aldrig ens lägger märke till. Sådana här som till exempel de här elmopederna eller elskotrarna som ligger slängda precis överallt. Liksom, det är sånt som jag aldrig märker, men jag vet att många synskadade kamrater har jätteproblem med dem som inte har en ledarhund till exempel. Man ramlar över dem, man missar dem med käppen och man slår sig ganska hårt och sådär, och det är jättejobbigt. Men Gibson markerar då och hjälper dig? Ja, men alltså, jag märker inte så av dem, för att han planerar ju liksom ett par meter fram och så där, och så går han liksom runt dem, så att jag märker aldrig av att det står någon där ens. Vi är ju här för att vi ska prata ganska mycket om ditt möte med vården. Hur är det då med Gibson? Är han lika välkommen överallt, även inom vården? Skåne har jag faktiskt haft den turen att jag inte har blivit ifrågasatt att Gibson får komma in i vården. Så där, när jag är på ögonkliniken för tryckkontroll eller andra typer av kontroller, eller när jag liksom behöver olika typer av vård. Däremot så vet jag att uppe till landet så har det varit problematiskt ibland med att ta med sig ledarhunden. Och många gånger så är det liksom, det är vårt sätt att ta oss till sjukhuset, att ta oss till liksom sjukinrättningar eller sjukvården, för att liksom inte bli så lika beroende av färdtjänst och andra medel, så bör vi leda hunden med oss. Och då har det varit problematiskt för en del.
Vad är det då som är problem? Är det att man inte får ta med sig hunden helt enkelt? Eller att... Ja, men man hänvisar ju till allergier och folk som är allergiska och säger att nej, men vi har ett pälsfritt liksom, sjukhus. Och det ställer ju till det. Och då i samma sekund som man säger det, då erkänner man väl också kanske lite grann att man har kanske inte fullt så bra kunskap som man kanske vill påstå, för att just det här allergi kontra de som har behov av en ledarhund behöver inte vara ett problem på det sättet. Det finns ju faktiskt en överenskommelse mellan till exempel Synskadades Riksförbund och Allergi- och Astmaförbundet, där man liksom inom grupperna reglerar det här själva. Och det är väl klart, man ska aldrig sätta grupper mot varandra, så är det någon som är jätteallergisk så säger man till och så pratar man med varandra, och man behöver inte komma nära och klappa hunden. Nej, så är det precis, inga problem. Så det går att lösa. Precis, det går ju att lösa. Men, ja, men det är intressant. Det handlar liksom om att sjukhuset i det här fallet då inte ska vara den som tar beslutet åt oss. Nej, viktig poäng som vi ska ta med oss. Innan vi pratar mer om dina erfarenheter från möten med läkare och sjuksköterskor, så vill jag backa tillbaka lite grann från början. Jag vet att det är många som har haft möjlighet att lyssna på dig i olika sammanhang. Men ändå... Berätta, hur var ditt liv innan du fick problem med ögonen? Ja, men det var ett liv precis som många andra idrotts- och fotbollstokiga ungdomar. Liksom. Ett liv som kretsade kring fotboll och kretsade kring mina drömmar och mål i livet, att jag skulle bli fotbollsproffs. Mm. Liksom. Och sen kom ju ögonsjukdomen då. Och hur gammal var du då? Jag är 13 års ålder ungefär. Jättekänslig ålder dessutom. Jättekänslig ålder, ja. Och det ledde ju till att jag inte bara fick dålig syn väldigt snabbt, utan psyket åkte ju ungefär samma berg- och dalbana, mest dal då. Och jag hamnade i en djup och svår depression som var svår att ta mig ur. Jag förstod helt enkelt inte hur jag skulle kunna leva ett självständigt och fritt liv som blind. Och det var det som var liksom väldigt knäckande, att förlora den här självständigheten och oberoendet. Och jag kände att jag skulle bli ett paket liksom som någon annan ska behöva ta hand om hela tiden. Och det var det som var så otroligt, otroligt knäckande. Tills jag kom i kontakt med parasport och fick träffa andra människor i samma situation som jag. Precis. Som hade gått samma väg. Ja, det betyder mycket för dig. För jag vet, du har berättat för mig att när det här drabbade dig så hade du liksom inga förebilder. Du kände ingen som var synskadad eller som... Du hade ingen du kunde liksom se framför dig. De enda jag hade sett som var så där, vad ska man säga, blinda, det var ju den där gamla gubben liksom som behövde hjälp av två personer eller typ rollator och allt möjligt och så där. Eller en fantastiskt duktig sångare och musiker borta i staterna som satt med sina liksom solbrillor inomhus och gungade lite fram och tillbaka och sjöng som en gud. Stevie Wonder som alla vet. Men det var inga människor som jag identifierade mig med. Det var liksom inte den idolen som jag såg fram emot att bli. Och jag är högst omusikalisk, tycker många i min omgivning. Själv tycker jag att jag är fantastiskt duktig, framförallt i duschen. Men det är inget som jag så här skulle ställa mig upp på en scen och göra direkt. Så det var ingenting som jag ville ju bli en Maradona eller en Pelé eller sådär. Liksom. Men bidrog det då, tror du, till den psykiska situationen du hamnade i där? Alltså att du kände dig ensam? Ja, det var ju många aspekter. Såklart så förlorade jag alla vännerna inom fotbollen, inom idrotten. Det var nummer ett. Nummer två var ju att mina föräldrar, och vi kom ju från en helt annan bakgrund där man liksom det självklara är att det här med skyddsnät och välfärd och sådär har inte fungerat i vårt gamla hemland Kosovo till exempel, så då har man ju varit tvingad att ta hand om de som får en funktionsnedsättning inom familjen, och det var liksom självklart för mina föräldrar att säga till mig att ja, men du ska inte vara ledsen, för vi kommer ju ta hand om dig resten av ditt liv. Liksom. Det är kanske ingenting man vill höra som tonåring. Det var inte positivt för dig. I Sverige, absolut inte. Mm. Utan det var bara tvärtom. Det bara förstärkte den här bilden att jag kommer att liksom bli ett paket som någon ska behöva ta hand om. Allt det här med att liksom ta hand om sig själv och få ett bra jobb och hela den biten liksom kom på fullständigt liksom upp och ner. Men när du fick det här beskedet, eller hela din familj fick beskedet, vilken roll spelade vården i det?
Fick ni hjälp och uppbackning där då? Ja, men jag tycker att vården i den situationen egentligen inte kan agera speciellt mycket annorlunda. Det är en svår situation, och så ska jag backa tillbaka bandet och tänka så här, hur hade jag velat ha beskedet att det här är en sjögångssjukdom som vi inte kan göra någonting åt. Vi kan försöka bromsa upp det, vi kan försöka hålla trycket i schack, vi kan försöka liksom se till att du får behålla så mycket syn som möjligt så länge som möjligt, men du kommer att bli blind. För det här är en ögonsjukdom som har liksom attackerat dina ögon, synnerven så pass mycket så att det går inte att reversa, det går inte att göra någonting åt. Då vill man ju höra sanningen. Det är inte lönt att dra ut på det och hymla med det eller sådär, utan det är lika bra att få det rakt upp och ner. Så här är det, deal with it. Och då liksom få hjälp. Men sen fick jag ju faktiskt inte så där jättemycket professionell hjälp att hantera det psykiska efteråt. Nej, för det är också intressant att stanna kvar lite grann i det, tänker jag. För att en 13-åring med hela livet framför sig kände ingen annan som har drabbats av en ögonsjukdom som denna. Berätta hur du mådde. Alltså det jag önskar egentligen, om jag kunde backa tillbaka tiden och tala om för sjukvården då vad som hade varit bäst för mig, det hade ju inte varit att fler psykologer eller fler kuratorer eller någon mer professor eller duktig läkare och sådär. Det är klart att de ska göra sitt jobb, men framförallt så ska ju sjukvården ha koll på vad händer i ett barn som är 13 år. Vilka tankar försiggår? Hur är liksom connection från sjukvården till föreningslivet till resten av livet? Ja, men finns det någon? Kan vi introducera den här personen vidare till någonting annat istället för att bli kvar i de där mörka tankarna? Den där introduktionen till idrotten tycker jag kunde ha kommit tidigare i mitt fall, eller för någon annan som kanske är duktig på musik eller måla eller att visa på en väg framåt. Precis, att visa någonting annat än bara prata sjukvård och sjukdom och så, för det är sjukvården man har väldigt mycket kontakt med där i början, men att sjukvården också kan visa vidare till annat än bara sjukvård. Som också ger hopp där och som stärker en i den situationen då. För att idrotten blev ju vändpunkten för dig, och då hade du hållit på med idrott hela ditt liv, men du hittade en ny sport. Men det var ju där jag landade i att det här med att vara blind eller att bli blind eller att få den här sjukdomen verkar inte vara så farligt. För alla de här killarna och tjejerna som var med och som hade varit med länge, de visade ju mig att det visst går att utbilda sig, att det visst går att ha bra jobb, att det visst går att hitta kärlek, och man kan vara självständig och man kan resa världen runt och man kan göra alla de här fantastiska sakerna. Det är inte liksom, de lärde ju mig att det inte är din ögonsjukdom och sjukvården och andra som talar om hur blind du är som sätter gränserna, utan det är du själv. Vad du gör av ditt liv bestämmer bara du. Och sjukvårdens uppgift är ju såklart att tala om att så här dåligt ser du, och det här är liksom vad vi kan göra åt det. Men sen just det där att hitta liksom vidare till vänner och folk som kan visa en annan väg. Och ett liv. Och vilka framgångar det har blivit. Jag får nästan läsa innantill, för det är så många framgångar man ska räkna upp. Bland annat 15 SM-guld, 9 EM, 3 VM, 3 Paralympics. Och allt detta har du berättat om i en bok som kom ut ganska nyligt, 2020, Från mörker till framgång. Ja, det stämmer. Har jag missat något? Ja, det har du säkert. Det är fler pokaler i hyllan. Ja, det finns det säkert. Men det viktiga egentligen är inte medaljerna, pokalerna och sådär. Det är liksom, det är metallskrot egentligen om man går tillbaka. Det är alla minnen, det är alla upplevelser. Det är de här medaljerna betyder ju så mycket i form av vänskap, i form av upplevelser som aldrig går att liksom ersätta med någonting annat. Och det är det det har betytt. Det har betytt att jag har fått ett självförtroende, att jag har fått kunskap och erfarenheter som jag bär med mig, och det är det som jag försöker skriva i boken också. Jag har både skrivit om mycket, mycket mörka tankar och stunder i mitt liv i min bok, men också hur idrotten då har hjälpt mig att överkomma de här mörka stunderna. Precis. Såklart. Och det kan vi varmt rekommendera, Fatmis bok. Det är fantastisk läsning. Men ditt liv har ju då bestått av många möten med vården. Vilken typ av insatser har det handlat om?
Jag har ju opererat ögonen, jag vet inte hur många gånger som helst, och då har det främst då handlat om trycksänkande åtgärder som man har gjort liksom akut och mindre planerade sådana. Sen har det varit liksom, ja men gråstarr kommer ju som ett brev på posten när man har grönstarr som jag har. Och många sådana grejer också liksom, där man försökt att hjälpa mig så gott som det har kunnat liksom att få behålla så mycket syn som möjligt så länge som möjligt. Och det är jag otroligt tacksam över såklart. Jag känner att man har gjort inom sjukvården rent, vad ska man säga, medicinskt ja. Så har man gjort så gott det bara går. Jag känner inte så här någon liksom, att det har brustit där någon gång egentligen. Det jag däremot skulle önska, och det är liksom för nästa 13-åring som kommer och får en synskada, det är liksom att man kan försöka ha samma sjukvårdskontakter livet ut eller så länge som möjligt, så länge det bara går, så att man inte behöver gå från en läkare till en annan till en annan, tills man faktiskt får det här självförtroendet själv som jag fick och sa ifrån att nej, nu räcker det, nu vill jag ha samma läkare, så jag slipper berätta om min syn, om mina ögon och sådär varje gång jag kommer liksom till en ny läkare. Bara det måste göra att man känner sig lite utsatt att behöva ta det från noll varje gång när man har så många kontakter med vården. Ja, man tar det kanske inte alltid från noll, för jag menar det räcker ju att jag kommer in hos en ögonläkare så ser de oj, han har grönstarr. Så där. Det är ganska liksom tydligt så där för dem i professionen. Men såklart det finns ju ganska många frågor man slipper om man inte behöver prata om liksom, man kan bara ta det väsentliga när man har liksom en kontakt med vården, och det är väl det som är det viktigaste. Och sen tror jag ju att det går ju att spara massor med tid både för läkarna och för patienterna genom att ha en vårdkontakt. Men skulle du säga att vården är bättre eller sämre än samhället i övrigt på att möta synskadade? Om vi börjar med den fysiska miljön till exempel. Jag skulle vilja säga att det är ungefär samma sak. Inte bättre då faktiskt, alltså? Nej. Vad brister det? Ja, men jag upplever ibland, trots att jag liksom är på ögonkliniken, så kan det komma in en läkare då som kommer in till väntrummet och så ropar henne upp mitt namn och så står hen där och väntar på att jag liksom ska hitta eller se var hen står någonstans. Ska hur vill du att det ska vara istället? Eller liksom bara börja gå, vända sig om i väntrummet och börja gå bort mot sitt rum, och då förväntar sig att jag bara ska följa efter. Där önskar jag att inom fakulteten, inom liksom redan i utbildningarna i akademin, att man tar upp och pratar om sådana här frågor också. Och det gör man kanske säkert på ett sätt, men jag skulle vilja ha ännu mer av den varan så att man kan bemöta personer med olika typer av funktionsnedsättning på ett mer korrekt sätt. Såklart. Så att jag inte känner mig lite utlämnad eller så här. Nej. Jag är ändå på ögonkliniken liksom, och här har vi en läkare som faktiskt inte förstår att jag inte ser dig. Viktigt medskick. Nu vill jag uppmana er som följer vårt samtal här att ställa era frågor till Fatmir också, så ska vi fånga upp dem här. Du nämner också det här med olika sätt att logga in när man kommer på plats. Du nämnde touchscreen när vi pratades vid innan. Mm. Berätta. Ja, men det är ett väldigt tydligt exempel. Alltså, sjukvården i Region Skåne har ju ett incheckningssystem när man kommer till en sjukvårdsinrättning. Och där ska man ju då checka in via en touchscreen med sitt personnummer och sådär. Och så får man utskrivet ett litet kvittoaktigt papper där man ska se var man ska ta vägen sen. Och det är ju ett system som faktiskt har varit uppe för diskussion många gånger med till exempel Synskadades Riksförbund där jag har jobbat tidigare, där vi diskuterat det här kan inte vi stå bakom, för det här är liksom inte schysst. Det här är ett system som inte fungerar. Det finns system som man kan implementera som faktiskt funkar. Trots det har man då valt att använda det här systemet. Och då finns det ju de som säger såklart, ja men vadå, om du inte ser då kan du ju faktiskt gå förbi den och gå till receptionen. Men vad hamnar vi då i för samhälle där vi faktiskt gör skillnad på folk och folk? Just det, precis. Det är liksom just det där att jag inte som alla andra. Här återigen ska jag liksom göra någonting som
är annorlunda jämfört med många andra. Mm. Och där hamnar vi lite grann i det här som jag var så livrädd för, det här när jag fick min synnedsättning. Ja, men jag skulle vara den där speciella människan, den där som alltid kommer som behöva liksom, ut. Precis, som ja, sticker ut och så. Det är väl klart att det är inga problem. Det är ingen som kommer att bli sur förhoppningsvis i väntrummet om jag går förbi dem och går till receptionen och ber om hjälp. Och de i receptionen är hur trevliga och schyssta som helst. Men återigen så blir jag den där, liksom, trots att jag faktiskt är på ögonkliniken, ja, så blir jag den där som sticker ut. Så ska det där jag inte verkligen vara. Inte ska sticka Nej, ut. Nej, precis. Vad skulle du vilja skicka med då? Till blivande läkare och sjuksköterskor. Vad är viktigt att tänka på i mötet med dig, förutom detta då? Man vill inte sticka ut. Ja, men jag tror att det är jätteviktigt att man faktiskt frågar. Man tar kontakt, man pratar med människor. Hur skulle du vilja ha det? Ja. Vad skulle passa dig? Behöver du hjälp på något sätt? Liksom. Just den biten är så viktig. Men sen också till de som bestämmer, liksom, de som implementerar sådana här system. Jag skulle vilja skicka med att det är så otroligt viktigt att man har personer som berörs i de här bestämmande organen. Det är där det börjar. Någonstans har det väckt sin idé om att vi måste ha till exempel ett incheckningssystem för att underlätta för vår personal. Ja, men då ska man ju ha någon som sitter där i de här bestämmande organen som säger, hörni, tänk nu på de som inte ser. Hur gör vi nu? Från början ska vi tänka på det här. Så det inte kommer sen och att man frågar någon intresseorganisation som säger, nej, det här funkar inte, men då är det för sent att ändra, så vi kör på det ändå. Mm. Tidig involvering. Tidig involvering. Ja. Jag skulle vilja återigen skicka med det här med att fakulteten och akademin, akademiker har med de här redan i utbildningen. Hur bemöter vi personer, någon som inte ser? Hur bemöter vi någon som sitter i rullstol? Om det kommer, om du får en patient som du möter upp i väntrummet som sitter i rullstol, ska du då gå ner i ögonhöjd eller ska du fortsätta stå upp? Eller hur gör du? Ja. På vilket sätt hanterar du det här bäst? Och det finns folk som är proffs på det här. Det finns folk som kan lära ut det här. Och det gäller bara att utnyttja dem. Mm. Jättebra medskick tycker jag. Tusen tack Fatmir Sirimeti för att du ville komma hit och dela din historia. Tack så jättemycket själv. Vår nästa gäst är med oss via länk och det är Lina Liman. Välkommen! Lina, du är föreläsare, journalist och författare som har skrivit boken Konsten att fejka arabiska om att leva med autism. Hej och välkommen till vår sändning. Tack, hej. Du har din bok där tror jag. Får vi se hur den ser ut? Jag har det. Här ska vi se. Så ser den ut. Konsten att fejka arabiska. Och den titeln ska du få förklara om en liten stund varför den blev så. I Sverige uppskattas 1-2% av befolkningen att ha en autismspektrumdiagnos. Och Lina, du har högfungerande autism. Vad innebär det? Ja, det här med högfungerande är någonting som man brukar kalla autism när personen har normal till hög begåvning, alltså inte har då samtidig intellektuell funktionsnedsättning som annars är ganska vanligt. Just det. Kan du berätta vad som är utmanande och svårt för dig i din vardag? Det är så mycket. Jag har bland annat svårt för att sammanfatta saker. jag har svårt med otydlighet, ovisshet, oförutsägbarhet. Jag har svårt att hantera förändringar och då behöver det inte heller vara stora förändringar. Det kan vara i det lilla också, bara att byta miljö eller gå från vakenhet till sömn och så. Sen så är jag väldigt ljudkänslig. Som många med autism har ju någon form av perceptionskänslighet som man brukar prata om. Och sen har jag svårigheter i det sociala samspelet som kanske inte märks så tydligt men som är väldigt kännbara för mig. Jag fick det lite beskrivet som att jag saknade social autopilot. Och det tycker jag är en klockren bild för att de flesta människor föds med en sån autopilot och behöver inte ens fundera på hur man ska vara eller hur man ska göra och så. Medan jag då istället behöver aktivt var observant på allting som jag kan se och kan höra. Och sen så måste jag medvetet analysera det på ett annat plan. Och det kräver ju att jag har huvudet på skaft hela tiden.
Det låter som att det också tar mycket kraft. Extremt mycket. Och det är väl också en sån sak som märks i vardagen, att det mesta som ingår i en vanlig vardag tar mycket mer kraft, för att jag hanterar det annorlunda och tar in information annorlunda och sådär. Som en sån enkel sak som att gå och fika med vänner till exempel. Japp, där har vi ju alla, eller väldigt många av de här svårigheterna. Det är ju både att man ska förhålla sig socialt, men också att det är en massa intryck att hantera. Och sen samtidigt ska man fatta beslut förmodligen då, om man ska beställa någonting och så kanske inte det finns. Och då blir det, kan det bli fel i huvudet. Och det är så mycket som kan skapa kaos i huvudet. Och som också kan göra att jag fastnar eller att jag hamnar i någon slags ältande och sådär, som också i sig blir väldigt tröttande. Och precis det här får vi läsa om och vi får följa din uppväxt och framåt i boken. Du påverkades ju väldigt starkt av att känna att du inte passade in. Och du led av ångest, depression och anorexi. Vad gjorde vården för att hjälpa dig? Vården gjorde nog det vården kunde göra. Jag fick hjälp både som barn då när jag var sjuk i anorexi och som vuxen också. Jag behandlades med olika sorters läkemedel. Jag gick olika sorters terapi. Jag fick flera serier med ECT, alltså elbehandling. Och då som ung vuxen när jag var sjuk, så då vistades jag flera år inom slutenvården, psykiatriska slutenvården. Så jag fick ju en massa hjälp, men jag tänker att ett genomgående problem nog var att man fokuserade just på det som var synligt, den synliga problematiken, och att man jobbade med det som var mest akut, vilket väl i och för sig är rimligt, men det gjorde ju också att man missade att det faktiskt fanns en underliggande svårigheter som absolut hängde ihop både med anorexin och med depressioner och ångest och så också. Och du träffade väldigt många läkare under alla de här åren. 100 läkare tror jag sa inledningsvis. Hur påverkades du av att de inte lyckades hjälpa dig? Det blev ju lite... jag hade ju egentligen redan från början någon tes lite vag om att jag hade mig själv att skylla, att det var mitt fel, att jag var liksom fel i grunden som person. Och då när ingen av alla de här insatserna fungerade, utan jag blev egentligen bara sämre, så bekräftades den tesen att ja, men det är nog mitt fel, för att annars skulle någonting av det här ha hjälpt. Sen fanns det ju också med tiden som, alltså när åren gick där, så det är klart att om man tänker ur vårdpersonalens perspektiv, att man försöker med alla medel att hjälpa en person och så hjälper ingenting. Det är klart att det skapar en frustration. Men ibland så upplevde jag att den där frustrationen läckte ut och att den påverkade mötet med mig också. Och att jag möttes av misstro, ibland rena liksom, anklagelser. Och det blev så destruktivt att få det, för det blev ju också, det bidrog ju ytterligare till det här att men det är mitt fel, och att jag kände en väldig skuld och skam över att vara som jag var. Det låter som att du då blev alltså fick ännu större problematik egentligen, och att det gick åt fel håll där, och att mötet verkligen inte blev så positivt i det läget. Nej, fast sen vill jag också säga att det fanns ju massor, det här var väl kanske undantagen egentligen, men sen fanns det ju massor med personal som var helt fantastiska och som kunde möta mig där jag var på ett sätt som blev stöttande. Sen kom vändpunkten när en nära vän till er familj hade hört ett radioprogram som handlade om flickor med autism. Och hon tipsade dig om det här programmet. Och du var väl så där lite, ja,
det kan jag väl lyssna på typ. Och sen hörde du det och sen hörde du det en gång till. Berätta, vad var det som hände inom dig när du hörde det här radioprogrammet? Ja, jag var ju som sagt lite skeptisk eller luttrad kanske efter alla år då, med massa andra förklaringar och så som jag hade avverkat. Och sen så hittade jag det där programmet och tänkte att ja, det här är ju en tes men den gäller inte mig. Men det var 20 minuter långt och jag satt där och genomgick någon slags förvandling för att jag kände igen mig så otroligt mycket i de beskrivningarna av autism och autism hos kvinnor då specifikt. Men då blev jag också så där att jag började tvivla på, men var det inte så att jag var så desperat efter att hitta en förklaring att jag liksom lyckades foga in mig i den där mallen, men det var nog inte så tänkte jag, men ändå så skickade jag länken till en av mina närmaste vänner och till min mamma och de reagerade ungefär likadant. De bekräftade att de tyckte att det fanns stora likheter här. Ja. Ja. Vad hände då efter att du hade hört detta? Vad var nästa steg sen? Nästa steg så jag var inlagd under då när jag hörde radioprogrammet. Jag lyssnade på det under en permission hemma. Och sen när jag kom tillbaka så ville jag ta upp det med min läkare på avdelningen där. Men jag var ändå, jag var liksom rädd att inte lyckas få fram vad jag ville säga. Så jag hade skrev ett mejl till henne istället. Som vi hade som utgångspunkt för nästa samtal. Och där listade jag saker som jag tyckte då utifrån radioprogrammet tydde på att det faktiskt handlade om något neuropsykiatriskt. Och då blev du äntligen utredd på rätt sätt. Och jag tänker det är lite märkligt att ha varit i vården så många år. Kom aldrig det här upp till diskussion att det kunde vara en form av autism? Nej, det hade nog hänt. Jag tror att någon, en terapeut som jag träffade som inte hörde till psykiatrin, alltså regionens psykiatri, han hade lyft det. Och sen hade jag liksom, men känner inte du mig bättre än så? Varför tror du att det skulle vara autism? Och då backade han och så. Inom psykiatrin så vet jag att det fanns misstankar för att jag har läst igenom min journal. Och där var det en överläkare som redan under min första inläggning skrev att det här måste vi titta närmare på. Och vid nästa inläggning så återkom han till det att vi måste gå vidare med en utredning här. Och sen så träffade inte jag honom mer, utan sen kom det nya läkare och de hade väl sina egna teorier. Mm. Och då blev det alltså inte utrett förrän många, många Nej. År senare. Vad betyder det för dig att få en diagnos? Att få rätt diagnos var fullständigt livsavgörande. Jag tror inte att jag hade levt idag om jag inte hade hittat den här förklaringen. Både för att det betyder så mycket att ha en egen förståelse. Alltså att jag för mig själv blir begriplig och att jag förstår att mina förutsättningar inte är som alla andras, så som jag har tänkt tidigare. Och att det då inte heller rimligen är riktigt mitt fel som jag har tänkt. Och det har ju fått en massa självhat och skam och skuld att lätta jättemycket. Och jag tänker att den här kompakta skulden och skammen också var en del av det som faktiskt gjorde mig sjuk. Så att det betyder mycket att det försvann. Sen så har jag ju också kunnat ändra mina strategier, eller vad man ska säga. För förut så har jag ju tänkt att jag behöver träna på allting som är svårt eller otäckt eller tröttande. För att om jag bara tränar tillräckligt hårt så kommer jag liksom kunna leva som jag ser att mina jämnåriga lever och så. Så då har jag ju utsatt mig så mycket som möjligt för det där, framförallt sociala situationer. Men det har inte blivit så mycket bättre då, utan snarare hamnat i utmattning och självkritik igen. Men nu när jag förstår vad det är som
jag förstår mina mönster, så får jag ju se till att välja mina strider och anpassa situationerna och också se till att återhämta mig mellan det där som är som kräver mycket energi. Det låter som att en diagnos ger en slags färdplan eller en karta, och att man plötsligt känner att man vet, man har svar på ett annat sätt, och att det kanske minskar, just som du säger, den här skulden och den här tunga bördan av att aldrig hitta rätt. Nu vill jag uppmana er som följer vårt samtal här att ställ jättegärna frågor direkt till Lina via Menti, så ska jag försöka fånga upp dem här. Jag är nyfiken på, när du då kom till neuropsykiatrin, hur var mötet där? Var det ett annat slags möte? Ja, det var det faktiskt. Det var en liten enhet som tyvärr inte finns kvar idag. Jag hör ju till Region Östergötland. Som jobbade bara med utredningar, neuropsykiatriska utredningar. Och det var som att komma till en annan värld, fastän det var samma psykiatri. Jag upplevde att både att jag blev lyssnad på, men framförallt det här att någon annan kunde hjälpa mig att se de här mönstren och ställa frågor som tydde på att de förstod mig på ett sätt som jag absolut inte var van vid. Till exempel så var det en arbetsterapeut som frågade hur ser en vanlig dag ut? Och det var en helt omöjlig fråga. Vadå en vanlig dag? Vad är en vanlig dag? Och det sa ju henne en del också, att för en annan patient som kanske inte hade autism hade väl kunnat svara på den frågan. Precis. Vad tänker du om detta att du själv fick söka svaret eller presentera svaret och komma med lösningen, autism? Ja, vad ska jag tänka? Jag önskar ju såklart att det hade varit annorlunda. Men ja, jag tror ju inte att någon av illvilja undanhöll den i flera år. Jag tänker att alla har gjort så gott de har kunnat utifrån den kunskap man har haft och de resurser som har funnits och så. Men tror du att det här är en effekt av en ganska stor okunskap? Jag tänker också på det här programmet du hörde, det handlade om kvinnor med autism, att man inte alltid gör rätt tolkningar och så. Tror du att det är en bidragande faktor till att man inte hittade rätt, att man saknar kunskap? Absolut. Det är jag helt övertygad om. Och särskilt då när det gäller tjejer och autism. Jag har ju lekt med tanken på vad hade hänt ifall jag hade kommit in med exakt samma symptom och samma bakgrund och liksom sådär och hade varit kille. Och det kan jag ju bara spekulera i. Men jag har ju också träffat medpatienter som har varit inlagda och som har varit lika mig till både sätt och i sina svårigheter. Och där har man ju gått på ganska direkt med och liksom tittat, är det inte det här Asperger eller autism? Och det har ju känts lite sådär, jaha, men vad är det som är så otydligt med mig då? Ja, men vad är det som är skillnaderna i män kontra kvinnor här? Vad är det som blir osynligt kring kvinnor med autism? Ja, det där är ju... har vi 2 timmar extra, eller? Vi borde ha. Ja, nej, men det är ju också på gruppnivå. Det går ju i vartannat. Och sen överlag, även bortom kön, så kan det ju se så otroligt olika ut. Men det man brukar prata om är ju att det är mer... Alltså, tjejer är mer socialt orienterade på gruppnivå och att man också har en... en tendens att försöka dölja sånt som är avvikande av sina svårigheter och försöka smälta in och passa in, att det är mer det är vanligare hos tjejer att en del pratar om kamouflering, sen är det ett lite problematiskt begrepp, men det behöver kanske inte gå in på nu. Men det är väldigt intressant, och jag förstår att det är ett område som man behöver fördjupa mycket, mycket mer, men det är intressant att du tar upp det, tycker jag. Vad hade du önskat av vården om du fick blicka tillbaka nu i mötet? I mötet? Jag hade annars tänkt säga att man hade gjort en utredning tidigare. 15 år tidigare. Ja.
Nej, men jag hade väl önskat ja, men en större lyhördhet eller öppenhet och förmåga att liksom tänka själv och inte liksom titta i pappren, vad sa den senaste behandlaren. Det är väl en sak, och sen det här att inte låta frustration pysa ut i mötet med mig, utan lämna den till spegling, vet jag att man har, prata med varandra. Och sen det här med att jag tror att en del av de här missförstånden, eller vad man ska kalla dem, också har haft att göra med att man har försökt att att tolka mig och tolka mitt beteende. Och eftersom man inte har känt till då att jag har autism och därmed ett lite annat sätt att uttrycka mig och att använda mitt kroppsspråk och så har det blivit krockar där i att istället för att lyssna på vad jag faktiskt säger i ord, så har man gått på sitt intryck. För mig blir det här väldigt flummigt eftersom jag inte gör så, men man har försökt tolka och liksom lyssna mellan raderna så där, och då har det blivit helt fel. Och då jag kan förstå att man har uppfattat det som att jag inte är ärlig eller att jag kommer med dubbla budskap och så där. Men jag hade önskat att man hade lyssnat mer på vad jag faktiskt sa i ord. Jag tror att det har blivit enklare för alla inblandade. Jätteviktiga medskick, Lina. Och slutligen här då, så måste vi återvända till titeln på din bok, ja. Konsten att fejka arabiska. Varför valde du den titeln? Det bygger på en dröm som jag hade, alltså en dröm när jag sov under utredningen, där jag hade fått ett nytt jobb som var fantastiskt bra på alla sätt och vis, och blev rundvisad där på mitt nya jobb som journalist på en jätteväl ansedd tidning i Marocko. Och när jag blev rundvisad där så kände jag att det här borde vara bra, fast det känns inte bra. Och så kom jag på att, nej just det, vi är i Marocko, då måste jag alltså intervjua på arabiska, jag måste skriva på arabiska, jag kan inte ett ord arabiska. Men uppenbarligen, jag hade varit på intervju, så uppenbarligen hade jag lyckats fejka arabiska så trovärdigt att jag fick det där jobbet. Och då i nästa steg så insåg jag också att jag måste säga upp mig, för att jag klarar inte av det här jobbet. Men då reagerade omgivningen istället, men du kan ju inte säga upp dig från det här jobbet. Du som är så duktig, det där med arabiskan kan inte vara något problem, det fixar du. Och för mig så blev den drömmen så otroligt symbolisk på flera sätt. Just både det där att jag hade lyckats fejka mig till ett så bra jobb, och också omgivningens reaktion där, att men du kan så mycket annat liksom, då kan inte det där vara något problem. Parallellen är ju uppenbar till autism och hur det har påverkat dig och ditt liv. Tack så hemskt mycket, Lina, för att du ville vara med oss här och dela dina erfarenheter kring mötet med vården. Och missa inte Linas bok, den är verkligen läsvärd tycker jag. Tack till dig så länge. Vi ska nu vända oss till universitetet och vi ska få prata med två forskare. Och först ut på väg upp här på vår lilla scen, det är Charlotte Magnusson som är docent och jobbar på CERTEC på institutionen för designvetenskaper. Mm. Välkommen hit. Tack. Berätta, vad gör du som forskare och vad är CERTEC? Ja, vi har kanske lite ont om tid, men jag kan ju säga att egentligen vad det handlar om, det är ju hur saker ska utformas för att fungera bra ihop med människor. Även människor med funktionsnedsättning då. Mm. Och det handlade både om den faktiska utformningen och de processer som man använder för att ta fram vad det nu är, produkter och tjänster och så. Precis. Och du, Charlotte, har ju lyssnat nu både på Fatmir och på Lina, och du ska ta den här diskussionen vidare och prata lite grann om hur man kan skapa en inkluderande miljö och hur man också kan göra för att få med användarna in i den processen. Mm. Och vi är några minuter efter schemat, men du har din tid, så känn lugnet. Varsågod. Okej. Jag tänkte, normalt sett när jag pratar om det här så brukar jag börja med exempel. Men vi fick ju jättebra exempel här redan från början, både på Fatmir och Lina. Så att jag går väl direkt på det här, ska man säga, tankesättet egentligen.
sättet att arbeta eller tänka kring utformning som heter då universell utformning. Och det är sån utformning av produkter, miljöer, program och tjänster. Att de ska kunna användas av alla i största möjliga utsträckning utan att man behöver anpassning eller specialutformning. Och det är kanske viktigt att påverka, för ibland kan man ju liksom tänka sig, när man hör det här så blir man lite mörkrädd, för man tänker, ja, men det ska passa alla, hur ska vi kunna göra en grej som passar alla? Men det här behöver inte handla om en grej, utan det handlar om att det finns likvärdiga alternativ, att det finns en flexibilitet så att man får lov att vara olika, så kan man liksom välja det spår som passar just mig. Och en grej till, eftersom det här är då medicinska fakulteten, så måste jag ändå säga det här. Alltså, jag har en bild då där det står först Good Design Enables, som är svart text på vit bakgrund, som man ser väldigt tydligt. Och sen där inne bland blommorna, där är en blommig bakgrund, så står det Bad Design Disables, som man knappt kan se. Därför att jag har varit i projekt med både läkare och annan medicinsk personal i många sammanhang. Och det är ofta så att man på något vis, för mig känns det då, som arbetar mycket med utformning, att man fokuserar så mycket på funktion. Så att man glömmer bort att man måste också arbeta med hur man tillhandahåller den här funktionen för att det ska bli bra. För att lite mer förstå vad det här handlar om. Det här är, så finns det, de här är ganska gamla, 7 principer för universell utformning. Det är inte så att det är en checklista, så att har man gjort det här så är allting frid och fröjd. Men det ger ändå en känsla för vad det handlar om. Det viktigaste kanske ändå är de första två. Likvärdig användning, flexibel användning och sen enkel och intuitiv användning. Uppfattbar information givetvis. Alltså, om man inte hör, om man inte ser och så vidare, så måste det ju finnas något sätt att få informationen. Tolerans för misstag, så att det är robust. Låg fysisk ansträngning, om man har svårt på något vis. Med motoriken. Och storlek och utrymme för åtkomst och användning. Det här kommer då ursprungligen från den fysiska miljön, kan jag kanske lägga till. När det gäller digital miljö så får man ju definitivt lägga till lite mer om kognition. Och det som på något vis ändå är speciellt för universell utformning kontra om man bara pratar om tillgänglighet, det är att det innebär en rörelse bort från den här stigmatiseringen av särskilda grupper. Så om man säger att man har några sådana här motton, så är det här att det finns inga genomsnittliga människor. Och det finns inga normalanvändare. Man måste liksom tänka in mångfald redan från början. Och det här är fullt möjligt att göra. Man gör det från början. Det här är ett ganska spännande hus som finns i Danmark. Någonstans utanför Köpenhamn. Heter Handikapporganisationernas hus. Där vi var på ett studiebesök där. Och de arbetade med det här väldigt mycket under hela byggprocessen. Och det som också var spännande var att de påstår att huset blev inte dyrare på sluttampen. Men här är då på den här bilden så är det en reception där man har en lite lägre bit. Där den som har rullstol då kan till exempel, eller kort, kan komma. Barn kan komma. Och en lite högre bit där den som står eller är längre och så vidare kan komma. Och de är likvärdiga, båda är delar av receptionen. Sen kan man också på bilden se en informationstavla där faktiskt det syns ju inte på bilden, men den är taktil så man kan känna den. Och en del grejer i det här huset är rätt så subtila. Den här tyckte jag var ganska snygg. Det är på räcket på trapporna upp till olika våningar. Så har de två små pluppar, liksom metallpluppar, som man bara kan känna när man går. Och då vet man ju att nu är det andra våningen här som kommer. Och det här gäller givetvis, alltså man får ju på något vis alltid tänka på hela systemet. Så det här med parkering, tillgång, transport. Ska jag ta... Och säga det någonstans. Att en grej som ibland fascinerar mig med sjukvården, det är ju hur otroligt dåligt den faktiskt är utformad för den som är sjuk. Och ibland så stöter man på det på kanske små grejer. Jag vet att jag var inne på ortopedakuten. Eller akuten först. Och sen för att jag hade trampat snett i skogen och knäckt ankeln.
Som tur var den spricka, så jag kunde gå, men det gjorde ju skitont det minsta lilla. Jag kom snett och jag haltade fram och sånt där, men jag kunde köra bil. Så jag hade ju kört bil dit, då ska man parkera. Jag hittade som tur var en parkering som inte var jättelångt bort. Och sen så går man då in på akuten, då ska man, vet man ju aldrig hur lång tid det tar på akuten. Trodde jag att, för det fanns en app för de här parkeringarna. Nej, i den appen så fanns inte parkeringar på sjukhusområdet inlagda. Utan det enda sättet att fylla på parkering i för bilen, det var ju då att halta ut igen hela vägen till bilen och till parkeringsautomaten och sen halta in igen. Så det är ju en del i den fysiska miljön. När det gäller datagrejer så handlar det ju också om login. Man måste kunna logga in, och även att logga in behöver vara lätt att använda så att man kan göra det. Och det, jag menar, det har ju varit som det är nu, så är det, har det ju varit en stor diskussion om det här att alla har faktiskt inte bank-ID till exempel. Hur kommer du in? Och naturligtvis de här captchas som finns för att verifiera att man faktiskt är en människa. Nu finns det ju ljudcaptcha till exempel om man inte ser, men ja, de är inte alltid lätta. Vill kanske också påpeka, det är en sån här grej som är mer allmän, det är att man kan ju ha en lokal som på något sätt bedöms som tillgänglig, men det räcker ju inte bara med lokalen, därför att hur man organiserar sin aktivitet i lokalen spelar roll. Jag brukar alltid ha det här exemplet, jag har en kollega, forskare som sitter i rullstol, Per-Olof Hedvall. Han brukar alltid säga att han hatar sån här konferensmingel, därför att när det då är mingel, så dessutom så är han ju då den som sitter ner. Och alla andra är högt upp liksom. Det är det första. Sen är det ju det att på ett mingel så får man ofta någonting att dricka. Då har han dricka i ena handen. Han kör en manuell rullstol. Ja, då kan han köra i cirklar. Får han också mat, då sitter han fast liksom. Och det är klart att det går att utforma den här sortens miljö så att man istället då inte bara har stående och storbord och så vidare, utan att man har lite flexibel möblering, man har så att du kan rulla och där finns en soffa och där finns lite bord som fungerar och sådär. Men det kräver ju då också lite eftertanke. Och här kommer vi då till det som redan har nämnts vid flera tillfällen, att det är ju så otroligt viktigt att ha med dem det berör. Men också att när man gör det så att man verkligen har en varierad grupp. Och att man också tänker in det här med kognitiv förmåga. Och naturligtvis som jag sa innan då, att man, om man kan, ibland är det ju svårt att vara i den verkliga miljön när man provar grejer. Men vara så nära den som möjligt. Och också faktiskt är det ju otroligt viktigt att identifiera vilka är det som är icke-användare. Det är klart att de är väldigt svåra att få tag på. Men framförallt de här icke-användarna som är icke-användare men som kanske skulle vara användare. Jag har tänkt ibland på det. Jag var på ett seminarium där det var några som presenterade 1177 som sa att ja, de hade gjort en undersökning och fått jättebra betyg på hur bra 1177 var. Därför att då hade de ju rekryterat personer som använde 1177. De hade då inte rekryterat alla de här personerna. Jag har träffat ganska många som faktiskt inte klarar av att använda 1177. Det finns en avhandling just det här, för att det är ju ändå så att om man säger att man ska designa för alla eller så många som möjligt, så är ju lite grann frågan vilka ska jag ha med. Och den här avhandlingen är från Norge, och i Norge har man haft det här med universell utformning ganska länge. Så det här var ett test av webbsidor i och för sig, och hon tittade lite grann på vilka grupper som var viktiga att ha med och hur man skulle arbeta och så vidare. Och det är en av de grejerna som hon kom fram till, det var att den absolut viktigaste gruppen att ha med, det var personer med kognitiva nedsättningar. Och typiska problem då, det här tar jag från en annan licensiatavhandling, det är bibehålla uppmärksamhet, flytta uppmärksamhet, korttidsminne, organisera, planera, hantera tid, problemlösning, tidsuppfattning, hantera komplexitet, utföra flera saker samtidigt och hantera stress. Och jag tycker det är lite intressant det här på något vis, därför att när man är sjuk så är det här ungefär samma saker. Och jag kan ju säga det rent generellt, jag brukar säga det lite sådär, man bara sätter fingret i luften, att när man pratar universell utformning så för 10% så är det absolut nödvändigt, för 40% så blir det väldigt bra och resten så blir det bekvämare, ungefär så. Inom vården, när man faktiskt är sjuk, så måste ju de här siffrorna vara väldigt mycket högre. Plus att det även gäller då stressad och trött personal. Det här är väl mer en sån designprincip, att det är
mitten. Man tänker på folk som någon sorts sån här normalkurva ändå. Så mitten där det finns väldigt många, det tar generellt hand om sig självt. Det som är viktigt att fokusera på, det är de här utkanterna. Plus att det faktiskt är där man kan få väldigt mycket inspiration till att tänka nytt. Tyckte det var rätt roligt. Jag lyssnade faktiskt tidigare idag på någon från Microsoft som berättade att den här suddiga bakgrunden som många av oss tycker är jättebra på Teams, den kom från en person som behövde ha stillsamma bakgrunder för att hon behövde läppläsa. Och hon hade då jobbat på Microsoft och utvecklat detta för sig själv. Så jag tänkte jag kommer mot slutet här. Jag skulle bara säga att vi har då ett projekt som faktiskt handlar om upphandling tillsammans med Malmö stad. Och där har vi då haft en workshop tillsammans med personer från olika funktionshindersorganisationer. Och den här workshopen så handlade det om upphandling av en konferensanläggning. Men det handlar om fysisk miljö. Jag tyckte det kom fram grejer där som ändå borde kunna vara intressant även för vården. Jag tänker inte ta alla grejerna på listorna, men de viktigaste, de övergripande. Så den topp var ju verkligen det här bemötande är A och O. Viktigt med utbildning och kunskap hos personalen. Och sen är det en annan grej som faktiskt borde egentligen vara förhållandevis enkel. Det är det här med tydlig och enkel information om lokaler och evenemang som man kan ta del av i förväg. Bild och text. Så att man kan kolla hur ser det ut, vart ska jag, hur ska jag ta mig fram och så vidare. Sen naturligtvis tillgängliga lokaler med tydlig skyltning och möjlighet till flexibel möblering. Och tillgängliga lösningar ska fungera. Det här var ju då mycket hörsling och det är rätt vanligt att det finns hörslingar och så är det ingen jävel som vet hur de funkar. Men det är också såna här saker som att man måste ju också, man tänker på ingången till exempel. Om man kommer som döv, så en vanlig porttelefon, om man trycker på en knapp och är döv och det inte finns någon bild där, då har man ingen chans att kommunicera med den här personen. Så man måste liksom tänka in hur man utformar sina grejer. Eller som vi hade då tidigare, det här med att man har ett incheckningssystem som kräver att man ser. Valmöjligheter var väldigt viktiga. Även möjlighet att kunna gå undan och vila. Sånt här tyst rum, men även sittplatser och bänkar. Jag har ju en mor som är 89 år. Jag kan ju se det här med bänkar överallt. Alltså att man faktiskt kan vila. Hur otroligt viktigt det är. Jag har liksom något vagt minne av att jag har irrat runt på sjukhuset något till och tagit mig från punkt A till punkt B och det fanns liksom ingenstans att vila, utan det är bara långa korridorer. Sen är det klart det här med utrymning och larm. Det måste funka för alla. På den här workshopen så var det då en döv kvinna som berättade att hon hade varit på toaletten och sen när hon kom ut från toaletten så var det liksom ingen kvar. Inga människor någonstans. Och hon fattade inte vad som hade hänt. För det var bara då ett ljudlarm. Och sen till sist, men inte minst, det här med att personer med olika förmågor måste vara med i de här processerna från början, skulle jag säga. Och där? Jag vet inte om det är någon fråga? Eller? Inga frågor har kommit in ifrån er, men bara fyll på så ska jag fånga upp dem här. Jag har liksom ett öga i datorn hela tiden och ser om ni är på hugget. Men jag har några frågor. Mm. Jag tycker det här var så intressant, för det knyter verkligen an till det vi har hört, både från Lina och från Fatmir, tycker jag. Mm. Jag tänker på, du pratar om samhället i stort här och massor av bra tips och vad man ska tänka på och så, men vården generellt, är man bättre eller sämre, skulle du säga, på att möta människor med funktionshinder? Alltså, om jag skulle säga det där som jag sa innan, att jag är lite fascinerad över att vården, alltså inte när det handlar om att ge en behandling, men alltså allt det runt omkring, så är den extremt dåligt utformad för folk som är sjuka. Ja. Och i den gruppen så har du ju personer med funktionsnedsättningar också. Det, alltså, den är ju generellt... Ja, för det är ju inte att vara sjuk, det är ju, och alla ska ha lika rättighet. Ja. Mm. Så att det, redan liksom man talar hela patientgruppen, så är det. För jag menar, när man är sjuk, man är trött, man orkar inte, man liksom... Oh. Så... Men vad tror du detta beror på? Är det okunskap? Är det att det blir för dyrt att anpassa tillräckligt mycket? Eller vad är orsaken, tror du? Alltså skulle jag tänka att det är att man har utformat sina system för att man ska kunna ge bra behandling. Mm. Och sen har man liksom inte riktigt tänkt på att allt det här andra runt omkring kanske också är viktigt för att det ska fungera bra för de patienter som kommer. Mm.
Du tittar mycket på digitalisering och vi pratar mycket om digitaliserad vård idag på olika sätt. Tror du att det kommer att förbättra situationen? Alltså det beror ju helt på hur man utformar det. Skulle jag säga. Ja, men ser du någon riktning? Att vi börjar jobba mer i den riktningen? Alltså jag tror att det kan ju faktiskt erbjuda mycket bra flexibilitet. Så att jag ser ju generellt att det skulle kunna vara något väldigt positivt. Mm. Men det krävs ju också då att man faktiskt tänker efter före, så att säga, så att man ser till att man inte bygger ut folk i onödan, utan man verkligen funderar på hur ska vi se till att alla kan komma åt det här, alla som har möjlighet. Nej, precis. Och så involvering, och det var ju Fatmir Seremeti också inne på, ja, precis, att låt oss vara med och tänka, vi vill inte komma in på slutet. Nej, för att då är det liksom för sent. Mm. Man måste vara med redan från början och sen hela vägen. Mm. Jag tycker det här är jättebra medskick som vi tar med oss. Tack så mycket till dig, Charlotte. Tack själv. Jag tittar på min skärm här. En fråga har kommit in, men den är faktiskt riktad till Lina. Jag vet inte om vi fortfarande har med oss Lina uppkopplad. Jag är här. Du är på plats. Vad bra, Lina. För precis när du hade gått av så kom det faktiskt en fråga här. Och det är någon som undrar, har du några tips till anhöriga eller till bekanta? Och frågan är inte mer definierad än så. Jag vet inte om det handlar om kanske att ge stöd eller hjälp. Ja, det beror ju lite på vad det handlar om. Men om du går till dig själv och hur det var för dig. Hur kunde anhöriga och bekanta, hur hjälpte de dig i din situation? Vad var viktigt för dig? Alltså man ser... när jag fick autismdiagnosen så brukar jag ju lyfta fram mina nära och min familj som ett föredöme. För det som var viktigt då var ju dels att de lyssnade och tog till sig av vad det här till synes nya innebar för mig, och de har också varit väldigt sådär frågat om de undrar över någonting, och det tycker jag också är jätte... Det är mycket, det är för mig mycket skönare än att jag går omkring med någon misstanke att de går och undrar saker som de inte frågar om. Och också att de är öppna med sig, men hur kan vi... Tycker du att det här är jobbigt? Är det här ljudet jobbigt? Och kan vi göra något för att underlätta? Mm. Så ja, men en öppenhet där också. En öppen attityd. Och det var ju Fatmir Seremeti också inne på. Fråga. Mm. Hur vill jag ha det? Ja. Och det kanske gäller såväl profession som det privata, så att säga. Absolut. Mm. Och just den här också. Att det handlar ju kanske inte bara om att fråga så rakt, utan också att ställa kontrollfrågan. Jag uppfattar det här. Har jag förstått dig rätt? Den tycker jag är väldigt bra. Ah, och den tror jag många drar sig för att ställa. Jag vet inte varför, men det är ett lite generellt tips. Mm. Och det har en uppfattning blir kanske bättre i alla möten, oavsett om man har ett funktionsvariation eller inte. Absolut. Jättebra, Lina. Vi kopplar ner dig igen, för nu ska jag växla över till vår sista gäst här, nämligen, som är på plats i studion. Och det är Jan Lexell som är professor i rehabiliteringsmedicin, särskilt inriktad på neurovetenskap. Och du leder forskargruppen rehabiliteringsmedicin. Välkommen hit. Tackar. Härligt att ha dig på plats i studion. Om vi börjar där lite grann. Vad är rehabiliteringsmedicin och hur skiljer det sig från annan typ av vård eller medicin? Rehabiliteringsmedicin är till att börja med då en läkarledd specialitet där fokus ligger på att vi arbetar med personer som just har drabbats av en skada eller sjukdom och kanske då upplever en funktionsnedsättning eller har en objektivt påvisbar sådan. Och vårt arbete bygger då på att identifiera konsekvenserna av den här skadan eller sjukdomen på lite olika sätt och hjälpa den här personen att hitta tillbaka till ett fungerande liv. Mm. Ordet rehabilitering myntades redan i slutet på 1500-talet, så att det är inget nytt egentligen under solen, och betyder egentligen åter till en duglighet.
Det svåra är ju att veta vad den här dugligheten består i, och det är ju där våran roll kommer in i att försöka hitta den här människan bakom. Vad är det för liv den har levt tidigare? Var är de nu och vad vill de vara i en framtid? Just det. Och man kan göra skillnad här mellan behandling eller, som ni jobbar med, kompensation. Ja, det finns lite olika sätt. Man kan dela in det här i tre delar. Man kan ju till följd av en skada eller sjukdom ha någonting som förhindrar att man kanske kan uppgöra det som man skulle vilja göra, det vill säga aktiviteter och upplevelsen av att vara delaktig i sin familj, sin fritid och i samhällslivet i stort. Sen kan det ju vara så att vi kan träna det här. Det är ju ofta det som man tänker sig med just rehabilitering. Och träning är en av en grupp av åtgärder. Och sen handlar det om att hitta sätt att kunna överbrygga en funktionsnedsättning. Och det allra enklaste är ju när man till följd av en skada inte kan gå, ja, då kan man använda sig av ett förflyttningshjälpmedel. Och det här finns det många olika sätt att kunna ta tillvara på. Då tekniken som vi har där kan vara en väldigt viktig faktor som vi kan använda oss utav. Det har blivit allt mer vanligt att vi för in den här smarta teknologin, och kanske den allra enklaste, det vi kan gå ner på stan och handla för några hundralappar, kan underlätta för många personer. Ja, våra mobiltelefoner är fantastiska idag jämfört med hur det var för 10 år sedan. Du möter ju väldigt många människor, och vi har fått möta 2 människor här idag, Lina och Fatmir, som har delat lite grann sina erfarenheter och har pekat både på positiva möten och också frustrerande möten. Hur skulle du säga, hur utbildas man idag inom akademin i det här mötet? Ja, det är en lite så att säga laddad fråga, därför att just inom min specialitet så finns det ingen utbildning idag på läkarprogrammet till exempel i Lund, vid Lunds universitet. Man får alltså väldigt begränsad utbildning i att möta personer med funktionsnedsättning och just rehabiliteringsmedicin. De grupper som vi tänker oss är i första hand då arbetsterapeuter, fysioterapeuter, till delar också logopeder, psykologer. Men när det gäller de stora grupperna, alltså omvårdnadsprogram och läkarprogram, så är det väldigt begränsad utbildning i det här. Samtidigt så vet man då från forskning att man med ganska enkla medel kan höja kunskapen från nästan ingenting till väldigt mycket på väldigt kort tid, när man då introducerar det här, hur det är att ha en funktionsnedsättning och vad det innebär, det här att vända på det. Det är inte så att vi ska diagnostisera en sjukdom, utan det här är inte en person som är sjuk, utan en person som har andra förutsättningar för att kunna tillgodogöra sig ett liv. Ja, vad tror du det innebär att man inte har den utbildningen idag med sig in i läkaryrket? Ja, enkelt handlar det ju om att man inte riktigt vet hur man ska hantera det här. Och man vet inte riktigt vad det finns för möjligheter för personer som har en funktionsnedsättning. Och när jag möter studenter i olika sammanhang och de som kommer ut, så efterfrågar man det här. Så det finns en eftersläpning i utbildningen, och där vi hoppas att vi kanske då kan nå fram på olika sätt så att vi kan skapa den här grundkunskapen. Och de gångerna vi har utbildat studenter i det här och fått möjlighet till det, så har de alltid svarat så här: nu kommer jag aldrig någonsin mer att säga att när jag möter en person med en funktionsnedsättning, så kommer jag aldrig att säga att det finns ingenting att göra. Bra synpunkt. Det finns alltid något att göra. Du har ju lyssnat här på berättelserna från Lina och Fatmir och sen på Charlottes föreläsning. Om vi börjar med Lina. 100 läkare hann hon träffa innan någon träffade rätt i vad det var som fattades henne. Förvånade dig? Både och. Det är inte ovanligt att man möter personer som har gått runt i vården och kanske inte träffat rätt och har svårigheter att få förståelse för vad det är som ligger bakom. Samtidigt så ska man vara ödmjuk för att det kan vara svårt många gånger att diagnostisera de här dolda funktionsnedsättningarna. För det är inte så att man kommer in med en färdig diagnos skriven i pannan, utan man måste någonstans hitta rätt. Och det här är inte alldeles lätt att komma till rätta med, men att gå igenom så pass många, det är ju extremt, skulle jag nu vilja säga. Vi kan ju koppla det lite grann till Fatmis berättelse där om att han tyckte att man vill ha samma läkare, man vill inte träffa nya läkare hela tiden. Och här har kommit en tittarfråga också som lyder: en del av problematiken både för Fatmi och Lina har varit att de träffat olika läkare nästan varje gång de söker vård.
Vad kan man göra åt det, undrar frågeställaren? Två frågor såklart. Ja, det här är ju väldigt mycket politik och det är också en av de frågorna som Läkarförbundet driver det här. Och det kommer förhoppningsvis i den stora utredningen och det stora arbetet nu med nära vård att man ska ha väldigt mycket tydligare koppling. Men det är ju det som då gör att utifrån många gånger när vi har haft mottagningar och verksamheter vi har kunnat etablera den här kontakten så säger just personerna att det är så skönt att veta att vem kan jag vända mig till? Och det kan räcka med att man har ett telefonnummer. Sen behöver det inte alltid vara samma personer man träffar men man vet var man kan vända sig någonstans och det ger en trygghet. Och det skapar också ett mindre behov av att söka vården. Men visst är det, man kan tycka att det är lite märkligt att vi inte riktigt kommer till rätta med det. Och det gör ju också då att många söker sig vidare från att vara utbildade i vården till att man vill jobba mycket mer med den här personliga kontakten. Och där är vi kan se en förändring. Vi kan se en förändring inom olika yrkesgrupper mot att vi jobbar mycket mer personcentrerat. Vi har en bra bit kvar innan vi fullt ut kan säga att vi verkligen har fört in hela det arbetssättet i vården. Mm, och vi ska snart fördjupa det lite mer, men jag tänkte höra med dig också den här frustrationen. Mm. När man inte blir riktigt trodd och man börjar ifrågasätta sig själv och känner den här skulden som Lina pratar om. Alltså hur påverkar det möjligheten till god vård eller rehabilitering? Ja, det kan ju göra att personen liksom tappar tron på sig själv väldigt mycket och hamnar in i en slags så att säga, negativ spiral. Och det vittnar ju många om att då ger man liksom lite grann upp och kanske går och drar med det här på ett sätt som man behöver, man lider mer i onödan än vad som skulle vara än vad som behövs. Och det handlar ju framförallt om de som klarar sig men inte har så att säga, en dödlig sjukdom eller en dödlig åkomma. Men där det påverkar livskvaliteten på ett negativt sätt. Och det är ju nästan det som är mest slående att när man väl får sin diagnos och får träffa då många gånger ett team, för det handlar ju om att det inte är en enda yrkeskategori som löser det här. Va? Då helt plötsligt vänder det och så säger man varför har det inte fått det här tidigare? Och många gånger så ser vi att det kan gå flera år från det att man börjar uppleva det här tills man liksom då träffar rätt. Men då vänder det ju också då och när man väl har träffat rätt så får man det stöd och den hjälp man behöver för att kunna komma vidare. Men det är någonting där och jag har ingen patentlösning på hur man skulle lösa det men det handlar naturligtvis om att man precis som både Lina sa och som Fatmi sa det här att man måste försöka tränga bakom lite grann och se vad är det jag har framför mig, vad är det för person och vad är det jag egentligen söker här. Precis, och jag menar möter man Fatmi så ser man ju omedelbart att han har en ögonskada, det kan man inte missa. Möter man Lina så är det mycket, mycket svårare att se och göra den bedömningen. Om vi då pratar om neuropsykiatriskt funktionshindrade, hur ska man bäst bemöta den gruppen människor? Ja, om man ens kan prata om en grupp, för det är också så olika. Personer som har dolda funktionsnedsättningar, där handlar det väldigt mycket om att man måste ha för första kunskap om det här. Det är nästan det grundläggande och det säger personerna själva. Att det spelar ingen roll hur bra bemötande man får, men om man inte kan det här så hjälper det ju inte riktigt. Utan man måste liksom ha den här professionella kunskapen. Och det är kanske inte det hottaste att jobba med de här grupperna. Så det gör ju då att det finns brist på många personer i det här. Men när man väl kommer dit, en av de enklaste frågorna jag brukar utgå ifrån när jag möter personer som kommer, som har en funktionsnedsättning, vi vet inte riktigt hur situationen ser ut, det är just att utgå ifrån deras förväntningar på det här mötet. Hur menar du då? Ja, jag ställer frågan, vad förväntar du dig att få ut av det här besöket? Då får jag väldigt mycket uppfattning om det så att man har en väldigt klar bild av vad det är man vill ska komma fram. Eller också så är man inte riktigt där, då styr det lite grann. Okej, ska jag fokusera på det eller ska jag vara väldigt bred? Mm. Och sen börja med helt enkelt att låta personen berätta själv. Och sen utifrån det då, och det kan ju vara som så att de har en ganska lång historia att berätta och det säger ju också någonting för den som man möter. Och när man jobbar inom rehabilitering så är det så att vi har inga färdiga lösningar. Vi vet inte vad den här personen har för mål i livet, för det är det vi jobbar utifrån. Och då måste vi liksom börja med att var har du varit, var är du nu och var vill du vara någonstans? Sen kan vi visa på möjligheter, redskap,
åtgärder, lösningar som skulle kunna göra att man kan nå de där målen. Men det är ju det som också skiljer vår specialitet från sjukvården i stort. Vi vet inte när personen kommer in, vi vet inte på förhand vad den här personen har behov av, utan det måste vi ta reda på. Mm. Och då är det just det här att försöka fånga personen, människan och dess liv där bakom. Är det det som är essensen i personcentrerad vård? Att man tar väldigt, det holistiska perspektivet? Väldigt mycket då. Och det bygger ju mycket på det här att man skapar sig en relation med personen. Man förstår vad den här personen, vem är de då? Va? Mm. Och sen får man en form av allians, ett team. Och när vi jobbar inom rehabilitering så säger vi att den viktigaste teammedlemmen för oss, det är ju personen själv. För det är de som ska styra väldigt mycket av det. Sen måste vi hjälpa dem att hitta vägar att styra. För det är inte så att man kan förutsäga från början att de vet exakt var de ska vara någonstans. Men vi måste samarbeta kring det hela. Mm. Och det tredje är ju att göra planer. Va? Så vi är ju väldigt så att säga, noggranna med att försöka identifiera, sätta målen och välja åtgärder utifrån det. Det är liksom det grundläggande inom vår specialitet. Och just det här att veta, att ha en plan framför sig, hjälper en person oerhört mycket när de ska kunna ta sig fram. Va? Jag tänker på Fatmins berättelse där, hur han drabbades och kände sig som ensammast i världen och hade ingen förebild, ingen han kunde hänga upp sin tanke på överhuvudtaget. Då är det ju väldigt svårt att komma med, jag har ett mål, jag har en vision, jag vill någonting. Han vill ju inte leva. Nej, och det är ju vår roll då att kunna identifiera var den här personen befinner sig. Va? Och identifiera att om vi nu tar utifrån Fatmins perspektiv, att här har vi ett ganska mycket arbete med att försöka hitta tillbaka, få den här personer att kunna hitta tillbaka, var de någonstans. Han var ju väldigt idrottsintresserad och kan man hitta så att säga, vägar att kunna ta sig fram. Och det är en del i det här att jobba väldigt nära personen och förstå människan där bakom och inte ha en patentlösning utan lyssna in det hela. Och det där kan ta tid, va? Och tid är en bristvara i vården idag. Då, va? Och många gånger så skyndar man på ett sätt som kanske inte är riktigt ändamålsenligt. Jag brukar säga det att ibland så är istället för att springa med cykeln så är det bättre att stanna upp och ta några sekunder och kliva upp och sätta sig på sadeln för att sen kunna börja trampa. Då kommer man fortare fram till målet. Så ibland så använder vi kanske inte våra resurser på ett optimalt sätt och vi behöver ibland stanna upp. Och vi har sett det så många gånger att vi måste låta en del av det här faktiskt ta tid. Vi kan inte forcera fram en del av det här som till exempel Fatmi berättade om. Det är någonting som kanske måste växa fram och komma inifrån. Ja. Och det där är inte alltid det lättaste i alla gånger när vi liksom snabbt ska liksom få igenom personer i en vårdkedja och växla ut och sen ska det komma någon annan in på den platsen. Då, va? Och då tappar vi bort den där. Det där som är det personcentrerade. Och när jag hör dig berätta så är det några nyckelord som fastnar hos mig. Det låter som att samarbete är helt väsentligt. Tid pratar du om. Och mål. Kan du utveckla det lite grann mer? Det här för att rehabiliteringen ska bli framgångsrik. Mm. Gör man en färdplan tillsammans? Eller hur följer man upp? Om vi börjar med samarbetet då, så är det ju så att team och teamet som består av olika yrkeskategorier inklusive då personen och dennes närstående, det är liksom det centrala. För vi som människa är vi ju oerhört komplexa och som specialister så jobbar vi utifrån fragmenterade lite stuprör och då måste vi arbeta för att sätta ihop det här i någon slags helhet. Och det är det första. Tid behövs, Det är bara att acceptera att vi kan inte forcera en del av det här. Får vi inte med personen så kommer vi att göra saker helt i onödan. Så att försöka fånga upp dem och hitta tillbaka till dem. Tid och kontinuitet också då? Ja, absolut. Då, va? Och ibland är det så att vi behöver vänta in lite grann, vänta in den här personen för att vi ska kunna nå fram till det vi önskar. Och det där är det är väldigt mycket en slags så att säga, pedagogisk process som vi arbetar med. Och ju längre man har varit med desto mer inser man lite grann hur man ska göra. Och sen är det mål. Va? När vi pratar om vår specialitet i rehabiliteringsmedicin så är det en målstyr. Va? Vi jobbar utifrån mål, inte själva åtgärden i sig. Utan försöka då hjälpa personerna att hitta, identifiera de mål. Och det innebär ju att vi måste även där då tränga bakom den här personen och förstå och ta hjälp av anhöriga var de kommer ifrån. Och sen hjälpa dem att sätta de här målen för vad de vill nå nästa vecka, om 4 veckor, om ett antal månader och så vidare. Och där tänker jag att det kan finnas olika utmaningar. Ja. Som i Fatmins fall då, där han berättar om att ja, men min familj reagerade så att vi ska ta hand om dig. Mm.
Och de kanske inte visade riktigt då på vägarna för att de inte själva hade då med sig den kunskapen in eller erfarenheten. Så att, ja, vad tänker du om det? Ja, så långt det är möjligt så har vi, försöker vi alltid ha med närstående i rehabiliteringen för att de är en väldigt viktig del. Va? Det är ju de som sen ska möta de här personerna och det finns en av de frågorna som alltid dyker upp när vi sen frågar hur nöjd man är med informationen, det får vi aldrig 100% i nöjdhet i. Va? Så det finns ett oändligt behov av att få hjälpen att förstå det här. Va? Och det handlar väldigt mycket om att lyssna in och försöka lyssna in. Vad är det egentligen som de här personerna då vill ta del av? Sen vet vi att vi når inte alla gånger fram. Vi måste liksom på något sätt acceptera att vi kan inte så att säga, tvinga oss och påtränga oss på. Då. Men så långt det är möjligt försöka få personer att vilja vara delaktiga i sin egen rehabilitering. För nu når vi mycket längre fram och det innebär ju också anhöriga, närstående. Och det är kanske den mest centrala delen. För när vi sen skattar hur nöjd man är så är det ju då väldigt mycket hur det sociala nätverken, den sociala miljön är skapad runt omkring. När den är optimal, då är man tämligen nöjd med sin situation trots att man har en ganska omfattande funktionsnedsättning. Skulle du säga att rehabiliteringsmetodiken, om man får säga så, hur ni jobbar med det, skulle det kunna också utveckla övrig vård om man börjar jobba mer åt det här hållet? Jo, utan att förhäva mig så skulle jag kunna säga det att det finns mycket i det vi arbetar med som skulle kunna genomsyra andra delar av vården. Mm. Sen är det ju så naturligtvis att i vissa lägen så uppskattar jag ju då, eftersom jag själv har varit del av vården för inte så länge sedan, en skicklig kirurg som vet precis vad de ska göra då. Va? Jag kan ändå ta hand om mig. Men specialistkunskapen? Precis, ja, specialistkunskapen är ju det. Va? Men sen finns ju en del i det här när vi väl har kommit igenom hur man sen ska kunna ta sig vidare. Då, va? Och det bygger ju väldigt mycket på vad personen själv då har för förutsättningar. Va? Mm. Och det måste man också då känna utav. Så ja, det rehabiliteringsmedicinska arbetssättet skulle man kunna tillämpa många gånger mer idag när man jobbar inom vården. Det här med att lyssna in, identifiera mål och skriva planer, rehabiliteringsplaner. Och det gäller framförallt då personer med funktionsnedsättning. Och det som är skrämmande är ju då när vi tittar på till exempel gruppen med neurologiska funktionsnedsättningar. 30% får en rehabiliteringsplan. Inom cancervården är det ännu sämre, där vi är nere på 5-10%. Och utan en plan så har vi ingen färdriktning, så enkelt är det ju. Precis. Jag måste också passa på, Jan, när jag har dig här, att fråga dig om idrotten. För det har ju också varit ett återkommande tema här under våra samtal. Du är ju chefsläkare för den paralympiska svenska truppen. Jag var. Inte du var, ja, jag var det, ja. Ja, precis. Då blir man lite nyfiken på, vården kan ju göra vissa delar naturligtvis. Ja. Men hur kan man kroka arm med föreningsliv, idrott, kultur och annat för att det här hitta är ju, livet? Det här är ju, tycker jag, oerhört spännande. Jag kom ju in i parasporten då för snart 15 år sedan då, och har jobbat med idrottsmedicin under många, många år. Lämnade det men kände att jag ville tillbaka lite grann till det. Så plötsligt så trillade jag över och parasport och så, varför har jag inte förstått det här? För det är ju verkligen att kombinera då rehabiliteringsmedicin, alltså personer med funktionsnedsättning, och idrottsmedicin. Och sen fick jag möjligheten då att jobba med svenska truppen och har varit med på ett antal Paralympics och jobbar nu på internationell nivå också. Då, va? Och en av de starkaste frågorna som kom redan när parasporten så att säga, startade direkt efter andra världskriget var just det här att idrotten är en av de starkaste drivkrafterna för att kunna föra tillbaka en person till en fungerande individ i ett samhälle. Och vi har tittat på det där i forskning och gått igenom litteraturen. Det som är intressant, vi vet att fysisk aktivitet är bra för alla, det mår vi gott utav. Men det intressanta är att när vi gör den fysiska aktiviteten i en miljö, en kontext som vi säger, tillsammans med andra, och där det finns någon mening och lite mål, och där det finns kanske till och med en tävling och så vidare, då adderar det till välbefinnandet. Och personerna kan alltså komma längre när man då kan kombinera det hela. Så det man hade önskat är ju att vi hade kunnat haft en ännu bredare möjlighet till att inkludera personer med funktionsnedsättning i fysisk aktivitet och idrott på den stora breda massan. När vi pratar Paralympics i Sverige, då pratar vi om 20-50 personer per var fjärde år som åker iväg på de här tävlingarna. Alldeles för lite. Ja, det är egentligen. Men vi måste också ha även där förebilder. Då, va? Så tävlingsmomentet blir viktigt. Men vi saknar den här bredden egentligen. Då, va? Det finns ju en oerhörd möjlighet att utveckla det vidare. Det finns en oerhörd möjlighet. Och där är det ju så att många gör ett fantastiskt jobb, men märkligt nog i vårt land så har vi trots det en
alldeles för liten satsning egentligen på den delen av samhället. Det skulle kunna möjliggöra. Och vården har inte heller alltid kunskapen om hur man kan föra de här vidare, inkludera dem i en slags, så att säga, då, organiserad idrott för personer med funktionsnedsättning. Där har vi en utmaning, men skulle vi lyckas så skulle vi kunna skapa ännu bättre förutsättningar för de här personerna. Det har Fatmir är ju ett lysande exempel på det. Ja, verkligen. Vet du vad, Jan? Jag tänkte att vi tillsammans skulle knyta ihop säcken här nu för det här seminariet idag. Jag tänker att det jag tar med mig från samtalen här, det är att det finns ganska mycket att göra faktiskt. Ja. Ganska mycket low-hanging fruit, som man säger, som inte behöver vara så världsomvälvande, men som skulle göra det väldigt mycket bättre. Och jag tänker också det här med tidig involvering och det som Fatmir lyfte, att men vi vill vara med. Och sen tänker jag också på, flera av våra gäster här idag har sagt, ja, men ställ enkla frågor. Hur vill du ha det? Svårare än så behöver det inte vara egentligen. Mm. Och så Charlottes föreläsning där som visar på så många goda exempel på hur man på ganska finurliga sätt kan göra det bättre för i princip alla. Men vad skulle du vilja skicka med, Jan, som du tycker att man bör tänka på om man till exempel håller på att utbilda sig till läkare eller sjuksköterska för att förbättra mötet med funktionshindrade? Mm. Det kanske allra viktigaste är det här att inte kliva in och tro att man kan det. Utan se istället personen framför dig som den som är expert på dennes liv. Och hjälpa den personen att identifiera var har de varit, var är de nu och var skulle de vilja vara. Min roll är ju att vara expert på de tänkbara lösningar som det handlar om. Inte kliva in från början och säga det här ska du ha. Va? Utan lyssna in vad den här personen egentligen skulle vilja ha. Och då är vi tillbaka till det här, det som jag bär med mig och som jag försöker när jag träffar studenter och så vidare. Ställ den enkla frågan, vad förväntar du dig av det här? Och så öppnar du upp egentligen för en dialog och låter personen vara den som styr det hela. Och du har expertkunskapen om vilken åtgärd som är kanske den mest ändamålsenliga för att kunna nå de målen. Det är det vi ska, så att säga, vända på det hela. Så det är personens mål och det är våra åtgärder som vi väljer. Inte det omvända, så personen kommer säga jag vill ha det här och det här och det här. För det är ju inte säkert att det är det mest ändamålsenliga. Så det här att backa lite grann och inte se sig själv som bara för att man har en medicinsk kunskap och kan organet eller diagnosen, så är man inte den som hos en person med en funktionsnedsättning vet vad den personen i verkligheten behöver. Jättebra medskick tycker jag. Tack så mycket till dig, Jan Lexell, och jag vill också tacka er som har varit med och tittat här idag live. Och som jag sa inledningsvis så spelar vi ju in det här och det kommer att finnas i efterhand textat så att man kan se det här igen eller tipsa någon annan om våra samtal här idag. Stort tack till Fatmir Seremeti, Lina Liman och även Charlotte Magnusson som också har varit medverkande här idag. Och tack till medicinska fakulteten och nämnden för lika behandling och jämställdhet. Ja, vi kan väl bara säga, var rädda om er. Fortsätt att hålla avstånd och sen så nästa gång vi kör seminarier så kanske vi gör det live inför publik. Tack så mycket för idag.